Hej och hjärtligt välkommen till En plats under solen. Jag heter Tatiana Henriksson och idag är det 1 mars, första vårdagen som har kommit år 2021. Vad gör jag idag? Det var mycket strul från morgonen till nu. Jag fick åka hit och dit och fram och tillbaka, jobba lite här och lite där. Men nu är det kväll, nu är det lugnt och nu försöker jag ta min terapi. Terapi, det är min odling. Hur jag sätter mina plantor, hur driver jag upp, hur jag tittar på dem, hur jag pratar med dem. Och faktiskt jättekonstigt sak som jag kom på idag. Man brukar ju säga att man ska prata med sina plantor eller prata med sina blommor, men jag och mina blommor, vi lyssnar på musik. Alltså hur bra musik som helst. Alltså musik som jag tycker om. Mycket rysk musik såklart eftersom jag är från Ryssland. Rysk popmusik. Och mycket musik från 80- och 90-talet då jag var ung. Och det var ju musiken som än idag. 30 år senare, jag gillar det Aha, det Queen, det är Sarah Brightman, alltså det är solid blandning. Och faktiskt jag kom på idag att jag kommer att göra en spellista som ska handla om att plantera om eller så eller göra olika saker med sina plantor och ha musiken på som i bakgrund för att man mår ju bra av det, man mår ju, jag vet inte, det är något speciellt med det här musik och verksamhet eller någon drivkraft som man får ifrån. Men det ska jag fundera på och det ska jag göra en spellista som ska heta Min musik, Min trädgårdsmusik kanske. Så det kommer jag att fixa till och om ni är intresserade och kanske i samma ålder som mig, jag är 50 år. Från 70-talet så jag tror många av oss kommer att gilla samma musik som mig. Nu, oj förlåt, min diskmaskin, det är sista spruten. Den låter lite illa men jag hoppas att det inte stör er. Men tillbaka till dagens video. Vad ska vi göra idag? Vad ska jag göra idag? Jag har planterat physalisfrön. Som ni kanske kommer ihåg, det var i slutet av januari, början på februari. Minns inte riktigt. Så satt jag frön. Kommer ni ihåg? Jag visade dig på någon annan video. Jag ska försöka hitta den och lägga en länk. En sån där gasbinda. Som jag köpte i Ryssland. Som jag klippte till en lagom storlek. Det är dubbelt vikt. Bomullstrossa går det också. Gammal lakan. Gammal örngård. Går att använda. Urtvättat. Mellan de två lager. Nu ska den pipa klart. Yes. Nu. Så. Så satt jag frön, physalisfrön, mina egna som jag har plockat många, många år tillbaka. Jag satt dem här och så fuktade jag den där trasan. Den var lagom blöt, fuktigt och frönen var emellan. Sen kommer ni kanske ihåg, jag stoppar den i en sipppåse. Jag vet inte vad det är, 20... kanske 10 gånger 15 cm. Jag stängde helt och hållet så att den skulle behålla fuktighet. Sen satte jag gem som jag hade vridit ut lite grann. Jag satte den här i hållare och den där delen hängde jag på element. Så den där påsen hängde på varm element i 3-4 dagar. Efter 3-4 dagar tog jag upp och så började jag se frön som har stack ut sådana här vita, ja, det är en vit svans egentligen. Så jag plockade en och en, så jag satte dem hit. Så hälften kanske hade grott
Så satt jag tillbaka på element och väntade en eller två dagar till. Det grodde ännu mer. Så jag fortsatte sätta dem här i den där vindrus plastlådan. En och en, ungefär en halv centimeter, en och en halv, en centimeter djup. Så sen de var under lamporna i 12 timmar ungefär. Så nu har det gått en månad och de är jättefina och kraftiga plantor. Så idag vill jag, de som är stora, som är jättefina, de har fått redan riktiga blad, hjärterblad och karaktärblad. De vill jag sätta i egen kruka. Samtidigt som jag ser några ligger lite efter, så de ska fortsätta växa ut. Och när jag tar bort de stora bamsisar så får de mer plats och mer ljus för att utveckla sig. De kommer jag skola om kanske om 3-4 dagar eller en vecka efter. Lite för tidigt, jo kanske, men jag kommer åka iväg om 2 veckor. Så därför jag försöker göra nu. Lite i förväg, så mycket som möjligt, eftersom jag kommer att vara borta i 2 veckor. Så jag hoppas att min dotter klarar av att vattna och sköta mina plantor. Så när jag kommer tillbaka från min hemland, jag har några plantor som lever. Så, skola om. Vad ska man välja? Physalis, det är samma som tomat, det ska man så djupt, långt ner. Den kommer bildas rötterna hela vägen upp. Den kommer att skolas om 3-4 gånger, den där plantan. Och idag vill jag nu, eftersom de är så små, i vanliga fall brukar jag sätta dem. De är lite större, så sätter jag en sånt 2 deciliters glas, plastglas, och ändå till toppen. Och sen när den växer så fyller jag på med jord, fyller på med jord och fyller på med jord. Och samma sak som tomater, de kommer att bilda sidorötter och plantan blir stor och kraftig. Så vad har jag idag? Jag har 1-2 deciliters glas som är lite smal och hög. 1-2 deciliters glas som är lite bredare men lite lägre i storleken. Inga ringar, jag klipper bort ringen uppifrån så de får bli mjuka och sköna och få mer plats i nästa tråg. Men jag vill ha dem idag plantera i de där lite mindre krukor. Ni ser, de är ganska små, jag vet inte hur stora de är, kanske en deciliter. Men det var ju rea, dunderrea på dem. Någon år sedan, så jag köpte några. Gillar inte dem, de spricker, de håller inte ens en säsong. Så jag hade redan slängt flera stycken, det här är nya. Men vad jag gör ändå, med de där som med de alla andra. Jag klipper bort den där kanten, första kanten. Ni ser vad jag har. Jag har klippt bort hur mycket som helst. Det här är favoritleksak för min katt. Man brukar komma och sno från min bord. Min favoritsax som jag har pratat 100 gånger säkert. Nagelsax från Alens med sådana där rundspett. Så jag försöker ta den i mitten. Den kommer att spricka ofta men inte alla gånger. Så klipper jag bort bara den där kanten. Den är 2 mm bred. Om du tar 2 krukor ihop, då är det 4 mm. 4 mm faktiskt, man tänker, det är inte mycket. Men om man tar och väljer en tråk, det spelar väldigt stor roll. Som ni ser där lite i bakgrunden, jag har en låda, godislåda. Eller det är kakorlåda. Så här, om du inte klipper kanten, ryms 5 stycken i den där lådan så, som en tråg. Klipper du kanter, då ryms det 9 stycken. 5 mot 9, den vinner. Så, eftersom de där är inte så stora,
Så de åker in i de där lite kortare, lite mindre planteringskrukorna som kommer att skolas om. Jag tror när jag kommer tillbaka från Ryssland, de klarar sig ganska bra. Då är det min sylgaffel. Jag försöker ta upp. Ni ser kanske, jag försöker sätta här, ni ser, runt om plantan. Jag ser vilken som är stor och fin och behöver ny plats. Så där. Som sagt, den åker längre ner. Om man vill, man kan ju napsa bort. Ja, oj. Kameran börjar åka ner. Hjärterblad. Där ser ni, den där är första bladen, hjärterblad. Den kan jag nipsa av. Och slänga bara tillbaka i jorden, det är näring. Och så lämnar jag de riktiga karaktärblad. Och fyller på med jord. Efter någon vecka då kanske jag kommer att behöva fylla på mer. Som sagt, physalis som tomat. Desto djupare, desto bättre. Den bildar ny rotsystem över hela stammen. Plantan blir större och kraftigare. Det är det vi vill. Vi vill ha en kraftig planta som kommer att växa ute i växthuset eller på väldigt varm utestället. Mot huset till exempel jag brukar ha, fast jag bor i zon 5. Så jag har, vanliga fall, jag har en växthus och en ute. De mognar inte samtidigt. Växthuset såklart mognar de före. Och sen de som är ute på värmstället mot huset, de mognar lite senare. Har jag plats över i växthuset så båda plantorna bor där. Så, titta vad fin det blev. Jag hade sänkt ner, plockat bort, rivit bort hjärterblad. Satt den där i mindre blomkruka. Men det är bättre att de har eget bo. Att de kan utveckla rotsystem här i den där yta. Istället för den där pytteliten korg eller tråg som de har nu. Och dessutom, de som är pyttesmå, som ni ser här, jag vill ha fler physaliser. De får plats, de får mer ljus och utvecklas vidare. De planteras som lite senare. De kommer i kapp. Då nästa sak. Såklart är det namnetikett. Physalis. Och sen min favorit vattensprayflaskan. Sådana där. Då ska vi se. Då tar vi den. Och så pumpar jag tidigare. Och så vattnar jag. Jag vattnar lite grann uppifrån. Sen kommer jag att sätta krukan i en tråg. Och kommer att vattna underifrån en gång till. Så i den där godislåda, som jag sa, det kommer rymmas 9 stycken av de där små engångsköpta krukor. På samma sätt 9 stycken av de där 2 deciliters plastdricksglas om ni klipper bort ringen. Och som sagt, jag har en till storlek, lite annorlunda storlek. Det är också 9. Stycken ryms istället för 5. Bara att ni klipper bort den där ringen. Så. Nu ska jag fortsätta min kväll. Med att skola om de stora physalisplantorna. Och låta de som är lite mindre utvecklas vidare. Som jag ska skola om lite senare. Physalis, det är väldigt populärt planta. Jag brukar ha själv 2 stycken. Jag brukar ge till mina kompisar säkert 10 stycken. Och sen om det blir någonting över så säljer jag dem till mina trädgårdsbekanter.
Och de pengarna, då köper jag blomjord eller någonting annat som jag behöver till min trädgård. Så, Physalis. Enkelt. Det kan ni se som sagt tidigare hur jag satte frön i en plastpåse som hängde på element och grodde. Som sagt, om vi säger så, om jag satt 20 frön, då kanske var 15 som grodde. De andra 5, jag bara slängde. Alltså, jag bryr mig inte. Det här är Cap Physalis Cap Crusper. Den blir stor, 1,5-2 meter hög. Jättegoda, fina physalisar som man kan faktiskt köpa på affären. Men det finns en annan sort. Just det, den där heter... jag köpte frön från Inpekta. Den heter Physalis peruviana. Jag vet inte hur man ska uttala. Men peruviana, jag kommer att skriva i kommentarer. Och där är flerårig. Man kan övervintra den. Och det har jag gjort några gånger. Och tog skott från den. Och förökade dem till nästa år. Sen finns det julenbär. Det är den där från Velbus. Och den heter Physalis. Då ska vi se om jag får det. Pruinosa. Alltså de är ettåriga. De är mycket kortare. De är 60 cm höga plantorna. Och bären är mer lime. Aktiga en orange och smakar faktiskt lite ananas. Alltså annorlunda smak än de vi brukar köpa på affären i de där små korgarna. De där går inte övervintra, de dör. Det är ett årig planta, det är julenbär. Det är inte kapkrusbär. Så det finns två olika sorters av Physalis. Blanda inte ihop dem. Så. Hoppas att ni har fått. Det är inte för sent än att så Physalis frö. Det är bara jag som vill vara lite tidigare. Och vill ha flera Physalis plantor. Skola om. Så. Och njuter av de där goda bären som kommer vi att få. Ja, i mitten av slutet av juli. Om vädret är bra. Tack för att ni tittade på mig. Har ni frågor, ställer gärna till. Jag kommer att svara. Prenumerera gärna på min kanal En plats under solen här på YouTube. Titta på Facebooken, min sida som också heter En plats under solen. Och sätt tummen upp om ni tyckte om videon. Tack och välkommen åter. Jo, förresten, jag kommer att spela in flera videor medan de där små tisarna växer och blir stora och fina plantor. Hej då!